Finansmännen Percy Barnevik och Mattias Körling är två av de 400–500 personer eller bolag med svensk koppling i databasen med Panama-dokumenten som offentliggjordes igår. Enligt databasen är Percy Barnevik aktieägare i bolaget Mineral Wealth International Ltd och i Wealth of Africa Company Limited. Båda bolagen har säte på de brittiska jungfruöarna men har adress via ett annat företag i Jersey, som dagens PS rapporterat om. I ett mejl till Expressen skriver Percy Barnevik att för några år sedan gjorde jag en marginell investering på Londonbörsen i ett sydafrikanskt gruvbolag som letar mineraler i Sydafrika. Det var förmodligen under 1 av aktierna och förra året sålde jag aktierna igen på Londonbörsen. Jag har ingen som helst aning om i vad mån det sydafrikanska bolaget utnyttjat skatteparadis direkt eller indirekt i sin verksamhet. Själv har jag inte investerat i skatteparadis. Mattias Körling som också finns med i dokumenten, var en av de första att investera i Skype tillsammans med Niklas Zennström. Men innan Skype-affären var Mattias Körling aktiv som mellanhand genom ett bolag som heter Blakely Management Limited, det här enligt de läckta Panama-dokumenten. Men enligt Körling kom bolaget aldrig igång med några satsningar. Jag har inget att dölja och har heller inte undanhållit någon skatt säger han till DI Digital.